Gode Gud, befria oss från rädsla, från... Jag har sovit här i natt, jag har gjort det. Så lite kuddar och gosedjur här för trivselfaktorn. Prislista med kontaktuppgifter. Och att jag har in och har F-skattsedel så att folk inte tror jag är någon skojare. Ändå fick jag just det på mig igår att någon tyckte att man var en skojare. Ett fantastiskt sätt att möta folk. Nu står de på rad här och filmar. Helt otroligt. Hallå där, hej. Jag drog iväg till Kina och försökte bygga upp ett liv från ruinerna där och kunna möta familjen igen. Och det gjorde det ännu svårare att få till en bra relation tills hon dog faktiskt nu för 2 år sedan. Jag försöker bara göra för att gå bra för mig också. Det är det enda jag är ute efter just nu. Just på medeltidsveckan har jag upptäckt att det är en enorm liksom, glädje, värme, kärlek. Ja, jag eller fick. Den här har jag leasat för 100 kronor per dag. Så att min egen försvann. 3 stycken har försvunnit på raken. Jag har en cykeltaxi-vani! Jävla super! Så nu ska jag fylla min lilla svarta gryta här med lite vatten. Som man kan koka upp då på en timme eller 2. I morfars fall så lånade han pengar till gården, för han var inte rik, tvärtom var han ju fattig då. Han blev mobbad i skolan tror jag för det, att han var fattig baron ungefär. Men nu finns det ingen gård, så min pappa har ingen stor gård. Eller slott eller lantbruk eller någonting. Du frågar inte efter pengar och du säger inte, okej jag körde det här, det kostar si och så. Ja. Det frågar inte du. Inte i det här fallet. Utan det är bara tillit till varandra. Det du får när du kör taxi. Mm. Det är för att få mat för dagen. Jo.